Hej, hi, hello. Alltså nu tänker ni, varför står du här så här sent på kvällen? Jag ska göra en spökjakt. Jag kan kanske inte bli lyckat, men nu är det ännu obehagligare här på kvällen, of course. Klockan är typ 9 och då tänker ni så här: varför låter Jules dig åka så här långt själv? Det kan vara så att jag typ rymde. Eller jag rymde inte som att jag har utgångsförbud, men alltså jag stack hit medan som grävde potatis, så jag tror inte att de typ märkte att jag var for. Jag har dock bättre skor när jag har inte foppa tofflor längre, så att jag klarar det här. Jag är professionell stråseare. Jag ser de bra strån. Det där är jättebra, det där är stabilt och fint. Så, här. Jättebeautiful. Jag har med mig det för att stråna gives me power. Så jag har strået på den här. Så här. Jag såg på en video igår kväll. Det var så här en kvinna som hade varit med om ett lejonattack. Inte för att det finns lejon i Sverige. Alltså vilda lejon. Men what if I get attacked by a like animal and dies? Hello ghosts. Nej, men tänk om jag går vilse. Som wrong turn. De bara går i cirklar i skogen. Och så kommer det såna här freaks och äter upp mig. Look, nothing happened. Fattar med sin grå dam. Eller en svart dam. Inget händer. Just här var det inte ens så jätteobehagligt. Vi går ner och sen går vi mot ett ställe som jag typ hatar. Och jag hatar det på hela det här stället. Men jag gör alltid mina kladdvideos här för det blir så fin bakgrund. Inget händer än så länge. Mitt strå är kvar. Tänk om jag kastar bort strået så kanske det händer grejer. Fast jag vill inte strået göra så att jag kastar. Alltså hela den här videon, jag pratar om strån. Men alltså det är det nya spökvapnet. Trust me. Nu tar vi bort det och så testar vi. Kommer inte hända någonting med alltså. Varför går jag här? Inte smart. Nu går jag dit. Inte för att det är läskigt där, men demonerna kanske gömmer sig på de mindre läskiga ställena. Okej, det är dock lite läskigt för att förut stod jag typ exakt här och då gick den till rött. Alltså är det ingenting. Alltså är det ingen energi. Källa här, typ det är ju massa byggarbetsgrejer som är sådär. Då är det ju inte det, då var det faktiskt en demon. Okej, nej, det var alltså, eller man vet aldrig. Alltså, tänk om jag skulle åkt hit liksom typ 12 på natten, det skulle jag dock aldrig gjort. För jag började bli skitmörkrädd, jag vet inte varför, men det känns som att jag blir förföljd av mörkret. Okej, det där är bara jätteskumt, men alltså, det känns typ så. Ja, vad håller jag på med? Hallå, demon? Är det demoner eller? Sad. Och hela friden är det här. Det här känns inte ens som en vägstopp. Det känns som att de har bara satt den här bara för att. Jag sitter här och väntar på spökena lite. Nu ser inte ens jag den för att den är bort mot mitt ansikte. Alltså det känns som att allt när jag är här. Nu ska jag försöka förklara det här bättre. Ni vet kulter, jag har så fobi för kulter. Jag vet inte vad det är, men så här kulter som har så här svarta kappor och typ så här går ut till fält och så här ställer sig runt eldar och så här masker och som typ så här döda folk och offrar blod och grejer. Såna sorts kulter har jag fobi för. Jag vet inte varför, men alltså så fort det kommer kulter och sånt där i filmer då blir det jättesad för mig. Nej, det ser ut som att hon står där. Det ser som att Slenderman står där. Nej, vad läskigt. Man kan ju inte se det på kameran, men det ser verkligen ut som Slenderman. Vi går dit då. Nu har ju The Nun kommit ut, den här skräckfilmen. Och så har ju Slenderman också kommit. Det är två skräckfilmer som skulle komma 2018. De har kommit nu. Tänker inte se The Nun, men Slenderman tänker jag nog kanske se. Jag vet inte riktigt. Jag måste ju göra allt för min lilla Slenderman. Jag är inte rädd för Slenderman. Jag tycker Slenderman är lite gullig. Inte för att han har ett ansikte, men alltså det är precis det som är gulligt. Okej. Jag behöver söka hjälp, men jag tycker Slenderman är gullig alltså. Tänk om jag faller under här. Det här känns som osäker mark. Och vänta, det är värsta stig. Det är typ en stig in i skogen, vi tar den. Ska jag tränga mig igenom här? It doesn't feel safe at all. Please. No spiders, please, no spiders, please, no spiders. I'm so scared of spiders. Eller får man ens vara här? Vad är det där?
Inget händer på den här. Nej, men nej, jag kan inte gå hit. Jag vet inte om jag får vara här. Fast det är dock... Jag har inte med min telefon. Jag är inte gjord för sånt här. Jag går tillbaka till min ryggsäck. Det hände typ inte här. Fett. Nej, du ska inte säga sad igen. Det är det enda jag säger. Men allt är så sad. Man bara, jag kom hit för att göra en... fånga demoner på film och så händer inget. Ska jag börja dra mig hemåt? Alltså, det är fett kallt om mina små fingrar. Inget händer. Och det börjar skymma och jag vill inte cykla mitt i skogen. När det är kolsvart. Nothing's happening. Nu ska jag gå någonstans. Du får se. Ah, mitt finger gör så ont. Det är så kallt. Jag vet inte om ni ser, men det är någon som rör sig i himlen. Det bara åker sakta rakt upp. Nu är det typ borta. Vi har sjuk historia att berätta. Ni som följer Vivla Julia, ni har säkert sett hans video. Den är ganska gammal, eller inte gammal, men den är inte ny om man säger så. Då snackar de så här konstiga objekt på himlen eller någonting sånt där. Och så för typ en vecka sedan så såg jag ett skitkonstigt sak på himlen. En skitkonstig grej på himlen såg jag. Det var ett skitstort ljusklot. Alltså det var typ nästan lika stort som månen. Och det bara for rakt över himlen så här. Det var inget flygplan eller en satellit. Det var alldeles för stort för det. Och det var en lykta för det var för stort. Och det var skitstarkt. Och sen bara slocknar den från ingenstans och stannar på himlen. Och sen försvinner den bara. Man bara okej. Okay. Och sen såg jag något liknande. Så jag har sett så här konstiga grejer bara. Jag har börjat se fett skumma saker. Kan vara jag som är galen, men... The aliens are coming. Nu går jag till min cykel. Jag fattar inte varför jag skrämmer upp mig själv mer än jag behöver. Sad. Jag borde ha en sad counter i den här videon alltså. Okej, okay, det är kolsvart nu typ. Det blev skitmärkt på typ så här 10 sekunder. Så jag drar hem nu. Jag avslutar här. Jag tänker om jag såg några konstiga saker på vägen hem. Eller då kan jag i så fall lägga till det där hemma. Vad dum jag är. Nej, men jag går hem nu. Det är fett mörkt här. Tänk inte ens tanken att jag ska göra spökjakt här själv. Aldrig i livet alltså. Nej. Kanske någon gång med Jules som hon vill. Om vi hinner innan vi flyttar. Det är liksom 3 veckor kvar i filet. Thank you because I wanna move like so bad right now. So yeah. Jag får prata typ engelska lite sen. Ah, ja. Nu drar jag. Så hej då. Sprid kärlek. Och pray for me. Mina fingrar, alltså de gör så ont. Alltså de är kalla. Men det är bara den här handen som är varm. Den andra är svinkall. Man var okej. Okay. Ja. Men ja, tack för att ni kollade. Ha det jättebra. Bye. Nej, vet ni vad? I'm going in. I'm going out. Nej, men okej. Okay, jag skiter i min lilla rädsla. Jag ska leta. Spök. Ah, jag ser någonting där. Det är vid dasset. Ah, det är demonen vid dasset. Just det, jag glömde. Det här är obehagligt på riktigt. Jag vet inte ens varför. This is like a slender skog. Alltså det känns verkligen. Nej, tänk på slendermän som Gunnar. Om det är Gunnar så är allt bra. Eller jag vet inte vad Gunnar skulle göra här. Men alltså, han kan vara lite speciell. Okej. Okay. Kommer börja gråta. Alltså det är skitläskigt här. Jag ser skogar överallt. Alltså det är... Oh, vad ser du på inte? Okej, här ser ni den här. It's nothing's happening. Skitigt läskigt här. Mamma kommer och hjälp mig. Det känns som att någon kommer ut ur dasset. Jag lovar alltså, demonen i dasset är på riktigt. Det här till alla som ser det här. Jag tänkte på så här filmer. När de typ så här hittar ett kassetteband och så har de sett vad som har hänt. På riktigt, det är någon vid dasset. Jag skojar inte. Jag lovar. Jag kan inte springa, jag ser ingenting. Okej, nu tar vi det lugnt. Ta det lilla lugna. Nu chillar vi dillen här. Alltså kolla. Inget händer, men det är fett obehagligt här. Man bara om... Alltså jag känner...
känner mig så förföljd från det där dasset. Jag sa ju att min urban legend är true. Det är ett demon i den där dassen. Det är ett demon i den där dassen. Alltså precis, jag skämtar inte, jag drar ifrån. Jag känner mig fett iakttagen. Jag kan inte vara seriös, men det är sant. Man känner sig tryggare när kameran är på. Så kan ni ligga här så kan jag prata med er medan jag sätter i mina hörlurar. Hur har er dag varit? Min dag har varit skitbra fram tills nu. Jag är vettskrämd. Jag är helt från vettet skrämd. Jag behöver försöka, jag fattar ju vad konstig jag blir. Har ni hört sagan om vargen och rödluvan? Åh, vad håller jag på med? Det kommer någon där borta, jag kommer dö, hej då! Vi ses! Ah!